skyttevärn för två man. Ja, här är också ett skyttevärn för två soldater, två man. Ett splitterskydd här under. Och en ammunition också. Ja, någon typ av förråd. Där har vi vaktposteringen. Stod han. Den gamla generatorvagnen användes för att försörja strålkastarna med ström helt enkelt. Och här har vi en M37 strålkastarvagn. Den var avsedd för att belysa sjömål. Och här har vi radarstation, en PS-72, räckvidd 7,5 mil cirka. Och här ute vid havet tittar man efter fientliga sjömål att skjuta på. Har vi ett kanonvärn. Har vi embrasyrluckorna stängda. Får väl öppna dem sen. Någon typ av kanske lite nödut eller någonting. Och här är ingången till värnet.
Det var en gammal bagerivagn från 1912. Kunde baka 800 kilo bröd per dygn. Över platsen där soldaterna diskade sina kokkärl. Kunde göra toalett. En härlig dusch kunde man ta här. Här har vi ett eldrör till en kanon M05, 7,5 cm kaliber. Tillverkat 1915, alltså det är gamla grejer. Ska vi söka bataljonschefen här? Här har man medvetet försvagat berget för att göra en eventuellt nödutgång om du skulle gräva det ut. Så, lite lysning. Här har vi då
En gammal fin siktpjäs. Och här har vi PS27-lådan. Utrustningen. Mätstation. PS2. Jag får med att den var från 1908. Men det är tidigt 1900-tal på alla kanonerna, pjäserna här. Den gjorde det jag skulle. Den hade hyfsad räckvidd ändå. 750 meter vill jag minnas att det var. Reservdelar, verktyg, det som behövdes för att serva och reparera kanonerna. Så där såg det ut när hon satt på båten. Den här plåten, splitterskyddet, har ju tillkommit här på fortet. Så den fanns inte från början. Oh, nu kommer vi till logement och matsal. Två stycken sängar, det var 70 stycken man får. Någon typ av reparationsverkstad. Här kunde man gå ut bakvägen till
duschen och servicebänken för att tvätta kåsan och snuskburken. Reservfagatet Kraggen, en Bolinders diesel. Och här har vi en tank på 500 liter, den räckte ett dygn. Det här är då ett utrymme som är gjort för 12 personer som kallas skans för 12 personer. Tyvärr stängd men ligger här under och har en ventilation. Här har vi ytterligare ett. En skans skulle vara för 4 personer den här. Eller fler. Här tror det är snödutgången. Ett handtag där. Den kan vi greppa. Ja, det är låst. Ja. Det här utrymmet då var för de soldaterna som skulle bemanna dessa värld som är utanför här. Här har vi ett av dem. Det har stått någon pjäs här, PV-pjäs eller någonting. Se ammunitionsnischerna på varje sida och utöver havet, viken, sundet. Det är också låst. Skyddsrummet som vi såg där nere som var låst. Det var nog de soldaterna som skulle bemanna denna plats. Också någon typ av luftvärn, värnkanon. Se de här typiska ammunitionsfackarna på varsin sida och här ska pipan peka ut mot havet. Skjuta över skyddsrummet. Thank you.